Uppgift nummer 11 handlar om Marcus som har livförsäkring som ska betalas om 5 år. Beloppet som då ska betalas ut är 80 000 kronor. Marcus vet att försäkringens nuvärde är det belopp som med ränta på ränta växer till 80 000 kronor på 5 år. Han påstår att om räntesatsen är 3,5% så kan nuvärdet beräknas genom att lösa ekvationen. Som ni ser där. Ah nej, ni ser inte det. Jag skriver. X multiplicerar med 1,035 och på till X subtraherar med 1. Dividerat med 1,035. Ah, det var inte X där. Det var 5. Subtraherar med 1. Har Marcus rätt? Motivera ditt svar. Jag skulle läsa först ekvationen eller uppgiften genom att säga så här. Jag har gammalt värde här, nu värde här. Och mot svarar nu värde, NY, säger jag, och då värde där. Okej? Okay. Och nu värde om 5 år, det här är 5 år. För en och 0 år. Och det skulle vara 80 000 skulle kosta kronor. Då. Men jag vill veta nu. Och kommer jag ihåg när vi gjorde förändringsfaktor är lika med nya värde dividerat med det gammalt värde. Om vi sätter in nu så förändringsfaktor skulle vara då värde, dividera med nu. Så om vi multiplicerar både led med nu, så har vi nu, multiplicerar nu värde, multiplicerar förändringsfaktor, är lika med då värde. Okej, vi kan sätta in då. Då värde är 80 000, det vet vi där. Så har vi 80 000. Och nu värde vet vi inte. Ska vi kalla för x. Förändringsfaktor är 1,035. Och det ska vara om 5 och på till 5. Den här skulle jag kunna använda. Inte den där. Varför kan jag inte använda den här då? Jo, för det första. Man ska använda den här bara när det är geometrisk summa. Vi pratar om talföljd. Vi måste ha x som vi utbetalas varje år. Men det här är en gångsbetalning. Det pratar vi om här. Så det är därför att Marcus har fel. Vi skulle använda den här istället. Mm. Så om ni räknar den här nu då så har vi dividerat med 1,035. Upp till 5. Dividerar med 1,035 upp till 5. Så har vi x är lika med 80 000. Dividerar med 1,035 upp till 5. Så det är ungefär 67 000. 358 eller 58 kronor. Men om man löser den här första som han ville så har vi x multiplicerar 1,035 och på till 5 så tar med 1. Nu är där med 1,035 så tar med 1 är lika med 80 000 ju. Vi pratar fortfarande om 80 000. Så har vi x multiplicerar med 1,035 upphöjt till 5 dividerar subtraherar med 1 dividerar med 0,035 är lika med 10 000. Om vi subtraherar eller multiplicerar 0,035 båda led. Jag säger en sak och gör en sak här. Min hjärna så
funkar med njurarna så. Det är lika bra att inte prata. Ibland. Ser du? Okej, okay. Nu ska jag räkna det. Och 10 000. Multiplicerar med 1,0. Nej, det var inte 1,0. 0,035. Det är 2800. Dividerar i båda led med 1,035. Och på del 5 så tar jag med 1. 1,035. Och på del 5 så tar jag med 1. Men här är 1. Så får jag x. Är lika med. 2800 dividerar med parentes. 1,035 och på del 5 så tar jag med 1. Så fick jag bara 14 900. 19 eller ja, 14,5 kronor. Och det kan inte vara. Det är jätteliten. Det är en motivation också varför är det fel. Det här är mer rimligt om man säger så. Nu är det en... Den här 14 000. Det är så liten. Okej? Okay?